Ja, välkommen Bredband 2. Du, mitt internet funkar inte. Säg vad beror det på? Ja, jag vet inte. Du kan fixa det bara. Det finns inget värre än utan. Ja, hörru du, det kunde ha varit mycket värre för somliga går med trasiga skor tills de har slutat gå. Jävlar. Välkommen, är du som Anders? Jajamän. Trevligt. Vill du ha ett kaffe? Jättegärna. Mördar Anders, det är jag, det är jag. Mördar Anders, det är jag, det är jag. Mördar Anders, det är jag. Jag ska alltså suggas idag. Enligt Sveriges lag. Alltså, vi skulle flytta ihop och skaffa barn och allting. Alltså, jag har ju precis slut med mig. Gammeltuppen han fick nog att få. Dit inga hönor bor. Ja, hej, hej. Eva heter jag. Hejsan, morsan. Hejsan, stabben. Du, mitt bredband, det fungerar inte mer. Kan ni skicka mera pengar? Ursäkta? För det vore en god gärning. Men hallå? Jag spelar bort varenda dugg på tärning. Hallå?